tillåt mig att presentera ålgetingen. Hör det klickande ljud som hörs när två bålgetingar möts. Den 8 oktober idag med ett fint saftkalas på getingarna. Tills där kommer en frisörare, ja, som kör bort alla andra. Det ska vara roligt att veta hur det är att ha dig i handen. Ja. Jag ska prova sen och sätta upp den här skålen i handen så ska vi se vad som händer. Titta där. Där kom en sån här stor bålgeting upp och sätter sig. Och dricker av fatet som står i min hand. Ja. Det är bättre med två bålgetingar i handen än 100 i skogen. Ja. Så är det. Det är ingen tyngd där, trots att den är så stora. Ja, att få ett helt ben för sig själv med saft på. Ja. Ja, till och med 4 stycken nu. Bålgetingen försöker fånga en mindre och får ett stick. Sen fäktar den med fötterna. Hör det vinande ljud som uppkommer när en bålgeting lyckas fånga en mindre getingsort. Ljudet kommer nu!